Hej och välkomna till en ny video på kanalen. Idag ska vi färga håret. Jag ska använda mig av Maria Nilas Color Refresh i färgen Dusty Pink. Jag har varit lite sugen på den här färgen ett tag, så idag gör vi det. Jag ska börja med att bara kamma igenom håret. Så då blir det lättare att fördela produkten. Jag kommer lägga i produkten i torrt hår. För om man som mig inte har färgat håret innan i den här nyansen, så kommer det ta bäst om håret är torrt. Det står på produkten att man ska lägga i det i blött hår. Men det funkar bättre om man ska använda den just som en color refresh, att man vill underhålla färgen så att den inte försvinner. Så om man ska använda den som hårfärg, så skulle jag säga att det är bäst att lägga det i torrt hår. Jag tycker det är lättare att dela upp håret. Jag har tjockt hår, har mycket hår, så det är lättare att få ett jämnt resultat om håret är uppdelat. Jag har faktiskt ett par handskar som jag tänker att jag ska använda. Det färgar bra av sig, så det är faktiskt väldigt bra att ha handskar, för annars kommer man få gå runt med typ rosa händer ett litet tag. Jag tänkte under tiden, så det blir lite roligare när jag färgar håret, så tänkte jag svara på random frågor. Jag har faktiskt två förpackningar av denna, en som är liten och en stor, så jag tänker att jag börjar med den lilla. Då kör vi igång. Om du behövde jobba men inte behövde pengarna, vad skulle du då jobba med? Då skulle jag säga att jag hade jobbat med mina sociala medier. Och jag hade fotograferat jättemycket mer än vad jag gör. Och filmat mycket mer än vad jag gör. Och haft andra projekt. Typ skapat saker, typ gjort krukor och porslin, och hade även sysslat mycket mer med typ inredning och sånt här. Saker som jag tycker är roligt. Jag vet inte riktigt vad det här kommer att bli för färg faktiskt. Den är ganska mörk, men den är ändå alltså nertonad. Skulle du lämna din hemstad för alltid, eller stanna i din hemstad för alltid? Jag har ju faktiskt lämnat min hemstad och kommer ju troligtvis aldrig någonsin flytta tillbaka där igen. Jag försöker verkligen massera in produkten i håret så att jag inte missar något hårstrå. Finns det någon app som du hatar men använder ändå? Tror inte det. Alltså, det var jättekonstiga frågor. Och jag har fått color refresh på hela mobilen. Idag har jag typ lagat mat hela dagen. Har gjort matlådor och även mat att frysa in. Jag brukar göra biffar. För att det är liksom enkelt och gott och passar ändå till en del olika grejer. Jag ska även göra paj. Jag har köpt ingredienser till det. Så ska jag göra broccolipaj. Paj är också en sån skitbra grej att ha i frysen. Så kan man bara ta fram den, värma den och typ äta med lite majs till. Alltså, de där frågorna som jag hittade, alltså, de är lite konstiga. Typ, hur många penisar skulle få plats i detta rummet? Kul fråga. Nu har jag faktiskt använt upp den här lilla, så jag får gå på den stora. De är så jävla svåra att få av. Jag kör så här istället. Det känns ju verkligen som att jag så här har livskris på riktigt nu när jag står och färgar håret rosa. Alltså, jag har inte haft en
konstig färg på håret på flera år. Alltså senast var nog när jag var typ 16 tror jag. Nu har jag ju typ täckt hela håret. Det är lite spännande nyansen då, för alltså när man kollar på den så tänker man det är ändå typ en varm färg. Men den ser ändå lite kall ut ändå. Och så tänker jag att jag låter den här sitta i 20-30 minuter typ. Jag tror det blir någon tid. Det blir nog bra. Det känns som en bra tid. Så sköljer jag ur det och så får ni se resultatet. Jag försökte fixa en fin vit bakgrund till er, men det funkar inte för... Här är springa, här är handtaget, det blev inte så bra. Men här är i alla fall slutresultatet på mitt hår. Alltså jag är faktiskt jättenöjd. När jag precis hade lagt i färgen så kände jag bara, jag ångrar mig jättemycket, vad har jag gjort? Men nu när jag har stylat håret och är färdig så är jag faktiskt jättenöjd. Väldigt unik färg tycker jag. Och jag trivs jättebra. Det känns verkligen som att det var den här lilla uppiffningen jag behövde. Jag är jättenöjd. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här lite korta hårfärgningsvideon. Det blev en liten extra video den här veckan. Ni får ha det så jättebra. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa video. Hejdå!